Nej, men det känns bra att göra det. Kommer från, det var skönt att få en bra start i Nashville efter uppehållet. Så att, det är kul att vara här. Första gången jag spelar i Dallas också, så att det ska bli spännande att se vad de har att erbjuda. Hur ser du på utvecklingen som du har haft den här säsongen? Nej, men jag känner att säga att det har känts bra ända sedan jag kom upp. Jag har fått mycket förtroende från tränaren och men ända sedan jag kom upp så känner jag att jag kan ta med det spelet som jag hade i början av säsongen. Så det har känts bra. Om vi backar bandet ännu längre då, tills du kom över till Toronto och Nordamerika. Hur har hela den resan varit för dig att ta dig upp till NHL via då, några säsonger i AHL? Nej, men såklart det var lite saker jag behövde lära mig, och det var lite mycket anpassning liksom. Jag var tvungen att lära sig spelet där borta och hur det funkar. Jag tycker att det var ganska stor skillnad på, i alla fall om jag tänker på hur jag spelade i Sverige och hur jag spelar nu, så är det, tycker jag att det gjort ganska stora förändringar. Mycket spelet utan puck, hur jag ska vara i banan och hur jag ska spela, så att, men jag tycker att det var mycket, mycket positivt för mig. Det är många framgångsrika svenska spelare i laget i Toronto. Det har varit ett antal år här nu. Rasmus gjorde sitt första mål senast. Hur ser du på hans intåg i laget? Nej, men han har varit, jag tycker att han har varit riktigt bra. Jag tror det var första gången jag såg honom förra året. Jag tycker han var bra redan då. Alltså. Kom upp som 18-åring och han tar för sig och verkar inte... Det verkar inte nervös att ske, liksom, fast han kom upp och var 18 år. Och sen i år så har han varit dominant i AHL, och det han har spelat i NHL så har han varit riktigt bra också. Så att, det är coolt att se att han bara är 19 nu. Så att, det är coolt att se.